Start om en minut. Vi kör till start. Fyrtiofem sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Hundra meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Det galopp för nummer två, See You in Heaven. Tillföringen fyra La Paradeta på utsidan fem, Global Anniversary. Utifrån laddas sju, Bank Robber åtta, Master C. I rygg på ledan finns Växel Kronos, men han får tredje in nu när diskvalificerad nummer två, See You in Heaven, Mark Elias. Johan Untersteiner övertar med 5 Global Anniversary. I tredje spår ser vi nummer 8 Master C som landar utvändigt ledaren. Ger då andra utvändigt till 7 Bank Robber. Går det så fort det här känslan? 11-1 första 5 visar min klocka. Vi har som fjärde stena spår nummer 11 Ulf Eme. Fjärde invändigt 9 OM Escobar. Femte invändigt 1 Inserti Ky. Som femte häst i andra spåren, sjätte häst i andra spåren, nummer 15 Axel Mede SM. Gång via tredje då, nummer 10 Do You Know. Avslutar fältet på innerspåret, gör nummer 14 Isn't Ironic. Har på sin utsida 12 Such a Surprise. 1000 meter på en 14,6. Då landar 10 Do You Know. På utsidan om nummer 5 Global Anniversary. Tempot hålls upp där fram i tredje ut för 7 Bank Robber. Som fjärde häst i andra spåret 6 Angelo Sass. Rygg på ledaren nummer 4 La Paradeta. Tredje invändigt för 3 Växel Kronos. Fjärde invändigt 9 OM Escobar. Inga rörelser från kön. Vi strax har 750 meter kvar till mål. 5 Global Anniversary i ledningen. Do you know på utsidan. Persson Stefan ut i tredje med 7 Bank Robber, strax passering 1500 meter. 5 Global Anniversary ledningen, Bank Robber finns nu i tredje. Får med sig det bakom 15 Axel Mede SM. 1500 meter, en 14,8. 500 meter kvar till mål för 5 Global Anniversary. På utsidan finns 10 Do You Know. Bank Robber kämpar via tredje spår. Som andra häst i andra spår nummer 8 Master C, rygg på ledaren nummer 4 La Paradeta. Som andra häst tre spår 15 Axel med SM är bakom 14 Isn't Ironic. Tredje invändigt för 3 Växel Kronos. Fjärde invändigt 9 OM Escobar. Johan Untersteiner jagar andra segern med 5 Global Anniversary. Via stretchen nummer 4 La Paradeta. Do you know försöker. Luckan finns mitt i banan för Växel Kronos. 4 La Paradeta. 3 Växel Kronos. Längst in nummer 9 OM Escobar. 4 La Paradeta. 9 3 Växel Kronos. Hårt i mål. Men fördel invändigt, va? Yeah.
Resultat lopp 3. Här vann nummer 3, Vexil Kronos och Håkan B. Johansson. 2 mål nummer 4, La Paradeta, Peter Ingves. 3 mål nummer 9, OM Escobar, Viktor Roslev. 3, 4, 9. 3 Vexil Kronos är uppfödd av Allevamento Kronos SRL SOCAGR i Italien. Äger det gör Peter H. Sjöberg. De bor i Sennan, eller på Sennan. I Sennan, säger vi. Det är i alla fall Peter H. Sjöberg som tränar hästen också. Håkan B. körde hästen till seger. Detta är en 6-årig vallack efter Muscle Hill undan Ebony Kronos som är efter Pineship. 6:e segern i den 28:e starten för Vexil Kronos.